att stå inför så många människor, men jag gör ett försök. Mobiltelefoner gör väl sig bäst i tyst läge nu, och så kan ni slå på dem sen lite senare då. Idag är det en stor dag. Vi har fint besök från Stockholms universitet, Aron Skog. Han kommer att berätta lite om, han är inte bara universitetslektor, han är författare också. Han har skapat den här boken. Vi som är här, det är ju då KSAK, så att du är lite informerad om det. KSAK är en fin gammal sällskap, är väl egentligen rätt ord, förening kan man väl kalla det också. Och sen finns det då direktanslutna medlemmar som har den här grejen med 3 stycken föreläsningar på hösten och 3 på vårkanten. Arne Nelén, nästor inom flyget, han och jag rattar det här med föredrag. Och vi går ut starkt med dig. Och sen blir det nog ytterligare ett möte här den 16 oktober och 20 november. Så är det. Det spelas ju in som jag har förstått. Och du är van att ha de här föreläsningarna. Och tanken är väl att vi håller på en timme inklusive frågor ungefär. Någon här och nu som har någon fundering, fråga innan vi släpper fram vår föreläsare. Jag tolkar det som att ni är förväntansfulla och vill höra riktig information och viktig information. Klubbar och föreningar är ju lite på deken. Det är svårt att få fatt på ideella krafter, så att vi hoppas få reda på lösningen. Välkommen ombord, som vi säger i flygsammanhang här. Tack Lars, och tack för att jag fick komma hit. Det är jättekul. Som sagt, Aron heter jag. Jag jobbar som forskare och lärare på Stockholms universitet. Undervisar mycket inom frågor om ledarskap, kommunikation, lärande i arbetsliv, organisatoriskt lärande, sådana här saker. Mycket inom personalvetarutbildningen och lite andra liknande utbildningar. Men idag ska jag prata om hur ideella föreningar kan få fler att engagera sig mer. När människor inte engagerar sig, då säger de ju ofta att de inte har tid, eller hur? Det kan ligga någonting i det ibland, men det är inte alltid hela sanningen. Och under den här föreläsningen så kommer jag att presentera några andra helt avgörande faktorer som är viktiga att känna till om man ska kunna göra det lättare och roligare för alla att engagera sig i föreningen. Så jag kommer att berätta utifrån min egen forskning, utifrån andras forskning, med den struktur som följer den här boken Motivera ideella, som jag kom ut med 2018 och som jag åker runt och föreläser om i olika föreningar runt om i landet. Och min förhoppning är att ni efter föreläsningen ska gå härifrån med inspiration, med verktyg, med kunskap som ni kan använda er av för att motivera ideella och få nytt liv i era föreningar. Vad tänker ni om det? Då kör vi på det. Härligt. Om man börjar så här då. Det ideella engagemanget, det är ju en förenings viktigaste resurs. Eller? Ungefär så tänker jag att det är i många föreningar. Samtidigt så är det en resurs som det råder konstant brist på i många föreningar. Och det här är ju lite besvärligt. Och jag tänker att om vi ska kunna förvalta den här resursen och få den att växa istället för att krympa, då måste vi veta hur den fungerar. Vi måste veta hur det ideella engagemanget fungerar. Dess anatomi, dess dynamik. Där handlar det om att kunna svara på vissa frågor. För det första, vad är det som får en människa att engagera sig ideellt? Vad är människors drivkrafter? Det finns ju många drivkrafter. Och det är inte säkert att dina drivkrafter är samma som mina drivkrafter att engagera sig ideellt. Så att förstå olika drivkrafter, det är en bra grund. Den andra frågan då. Vad är det som gör att vissa stannar kvar år efter år i föreningen medan andra hoppar av efter första veckan? Ja, det kan ha någonting att göra med personerna, men det kan också ha någonting att göra med föreningen. Det kan ha någonting att göra med matchningen mellan en viss person och en viss förening. Så förstå vad är det som gör att vissa behåller sitt engagemang medan andra tappar det. Det är en bra fråga att
ställa sig. Och ute i den här föreläsningen så kommer jag förstå, kommer jag förklara det här, den andra frågan utifrån människors behov. För människor har vissa behov, vissa psykologiska behov som behöver vara tillfredsställda för att de ska vara motiverade och engagerade. De här behoven ska vi utforska och se hur vi kan bidra till att tillfredsställa de behoven hos människor som kommer till oss. Och den sista frågan är, vad kan ledarskapet göra för att stärka engagemanget? Eller åtminstone inte kväva det engagemang som medlemmarna har med sig från början. För det finns tyvärr en hel del föreningar som fungerar ganska bra trots sin ordförande. Snarare än på grund av ordföranden. Inte förstås i den här föreningen skulle jag inte kunna tänka mig. Men jag vet inte vilka som har ordföranderollen här, så att ni får själva ta åt er. Nej, jag skojar bara. Nej, det är ingen som vill kväva någon annans engagemang. Men i vissa föreningar är det så att de som har väldigt starkt engagemang, de kan brinna så mycket så att de inte tillåter andra att brinna. Att de inte tillåter andra att göra på sitt sätt. Och det är en massa saker man helt enkelt bara inte känner till. Och det är de sakerna som jag tänkte att jag skulle berätta för er idag. Alltså alla de här andra mekanismerna, alla de här andra faktorerna som påverkar. Förutom liksom det här som vi alla vet, tiden. Tiden är alltid ett problem. Men tiden är bara ett av många utmaningar. Och genom att kunna analysera och diagnostisera våra föreningar så kan vi förstå vad är det stora problemet hos oss. Är det att folk inte har tid eller är det någonting annat? Så jag skulle vilja börja med att vända mig till motivationsforskningen. Jag är ju organisationsforskare själv. Jag studerar organisationer, hur de leds, hur de struktureras, kulturen i organisationen, vilka processer, vilka strukturer, vilka rutiner de har, alla sådana saker. Men under allt det där, under alla de här sakerna som är på organisationsnivån, så finns det människor. Och de här människorna har behov, de här människorna har en motivation, eller så har de brist på motivation. Så för att kunna liksom förstå någonting överhuvudtaget om organisationer, så tänker jag att man måste börja med att titta på människors motivation. Hur fungerar den? Vad är det som får någon att bli motiverad, att engagera sig? Vad är det som får någon att tappa engagemanget? Hur ska man kunna motivera människor? Så då har jag gått till motivationsforskningen. Jag har gått till vissa delar av motivationsforskningen som liksom pratar om det här med inre motivation, inre engagemang. För det är ju det som vi vill ha i en ideell förening, eller hur? Men hur kan man få någon att känna det här inre engagemanget? Det är ju lätt att tänka att antingen så har man det eller så har man det inte. Men faktum är att man kan få folk att få en starkare inre motivation. Ofta så tänker man ju i motivationsforskningssammanhang eller motivationssammanhang överlag att det är så här man gör när man motiverar någon. Piska och morot. Känner ni igen det? Åsnan som är omotiverad. Jag ska försöka få den att bli motiverad genom att locka den. Genom att hota den. Genom att locka den med morot, hota den med piska. Och tyvärr så finns det här en del av det i ideella föreningar också. Har ni varit med någon gång om att ni har blivit styrelseledamot på grund av att någon har tjatat? Jag har blivit det, absolut. Det är piska. Alltså, det finns tyvärr en hel del sånt här yttre engagemang. Man känner skuld, man känner skam, man känner man borde ta på sig, man borde ställa upp. Och det är klart, så ser ju livet ut. Ibland gör man saker som ett borde. Man gör inte bara det man brinner för. Men faktum är att det är inte särskilt smart att använda den här strategin i ideellt arbete. Som ordförande i en ideell förening så bör jag inte försöka motivera folk genom att piska på dem. För att det blir en väldigt kortsiktig form av motivation. Om jag får någon att göra någonting genom en piska eller genom en morot, genom att liksom försöka locka och muta, ni vet, biobiljetter, sådana där saker. Det är inte särskilt långsiktigt. Man får inte eldsjälar. Man skapar inte eldsjälar genom biobiljetter eller genom piskor eller genom tjat. Man skapar biobiljetter. Man skapar inte biobiljetter genom piskor och tjat. Nej, det gör man inte. Men
man skapar eldsjälar genom att skapa en miljö där människors psykologiska behov blir tillfredsställda. Jag har utgått ifrån någonting som heter självbestämmande teorin, som är en forskningsgren som pekar på att för att vi ska uppleva inre och värderingsstyrd motivation måste våra grundläggande psykologiska behov vara tillfredsställda. Och värderingsstyrd motivation, det handlar om att man engagerar sig för att man tycker att det man engagerar sig i är viktigt och meningsfullt. Och inre motivation, det betyder att man engagerar sig för att man tycker att det man gör är kul. Det är roligt. Det är roligt och viktigt. Det är den här typen av motivation som vi vill ha. Vi vill främja den typen av motivation, tänker jag. Jag vet inte hur ni tänker, men det blir en mycket bättre förening. Det är min erfarenhet av att föreningar där folk tycker det är roligt och viktigt och jobbar av det skälet, de är mer långsiktiga än föreningar där folk bara jobbar för att någon tjatar på dem. Men för att man ska få till den här miljön då behöver de här psykologiska behoven vara tillfredsställda. Och det här säger forskarna inom det här fältet, att de här behoven är samhörighet, kompetens och autonomi. Samhörighet är de här klossarna som ni ser. Det är alltså att människor sitter ihop med varandra. De jobbar tillsammans mot något, ett gemensamt mål. Det är det som gör att de känner samhörighet. Och den motivationen de har när de jobbar tillsammans i en bra grupp, den är mycket starkare än om de jobbar ensamma. Den blir mycket mer långsiktigt hållbar. Så samhörigheten är otroligt viktigt enligt forskarna inom det här fältet. Kompetensen då? Att människor upplever sig själva som kompetenta. De människor som upplever sig själva som kompetenta, de är mer motiverade. De är mer långsiktigt motiverade. De tycker det är kul att jobba för de känner att de vet vad de kan bidra med. De känner att de har koll på läget. Och om de inte har full koll på läget, då kan de i alla fall lära sig. De känner att jag har kapaciteten att lära mig och växa. Motsatsen då, det är ju att man inte känner att man har koll på läget, att man inte fattar vad som förväntas av en, att man känner sig stressad. Då tappar man lätt den här inre motivationen. Samma sak om man inte känner att man är del av gemenskapen. Visst, man kan vara motiverad på sin egen kammare, men det är svårare att få den här långsiktigt uthålliga motivationen om man känner att man är ensam i det man gör. Sist då, autonomi. Det är ballongen som flyger iväg. Den kan ju ni identifiera er med, kan jag tänka mig. Att flyga iväg och liksom vara fri. Att inte vara styrd av andra. Att inte vara tvingad till saker. Att liksom inte stå på startbanan och inte komma upp, utan kunna flyga iväg med planet liksom. Kanske en löjlig metafor här. Men jag gör ett försök i alla fall att anpassa mig till publiken. Men just den här känslan av att vara fri och självständig, den är jätteviktig för människors motivation. Särskilt när motivationen ska komma inifrån, särskilt när det ska vara den här värderingsstyrda motivationen där jag ska jobba inte bara när ordföranden tittar, utan även självständigt. Då behöver jag kunna styra mitt eget arbete. Så forskarna har alltså pekat på att de här behoven, om de tillfredsställs, då kommer människor att vara motiverade långsiktigt. Så därför blir det naturligtvis vår uppgift att skapa en miljö där de här behoven tillfredsställs. Det är liksom en logisk slutledning av det här. Alltså att vi måste försöka skapa föreningar där de här behoven tillfredsställs. Då slipper vi tjata. Det här är ju ett teoretiskt antagande. Men de har använt de här typen av verktyg och tittat på människors motivation i arbete, i familjeliv, i skola liksom i flera decennium och konstaterat det här att om de här behoven tillfredsställs, då blir det bättre. Och man har också använt det i föreningssammanhang. Och det är sån forskning där man har använt sig av de här verktygen i föreningssammanhang som jag ska prata lite mer om nu. Men innan jag gör det så skulle jag vilja säga att här finns ju ändå en utmaning. Tänk piskan och moroten. Där är det ju upp till ledaren, upp till ordföranden eller upp till chefen att motivera någon. Men här är det ju upp till individerna själva att motivera sig själva. Var och en ansvarar ju för sitt eget,
tillfredsställa sina egna behov. Så här uppstår ju lite av en paradox. Hur ska jag kunna få någon annan att känna inre motivation? Och det är där den här utmaningen kommer. Det är ju därför det är så svårt att motivera ideella. För jag kan inte motivera dem med piska och morot. Jag måste se till att de själva hittar sitt eget driv och sitt eget engagemang. Och det är det som vi ska prata om under resten av föreläsningen. Hur gör man det? Och jag vill nyansera lite det här jag pratade om med ledarskap. Som att det var en ordförande som skulle utöva ledarskap helt själv. I själva verket är ju en förening ett kollektivt ledarskap. Det finns en styrelse som tillsammans utövar ledarskap över föreningen. Sen finns det ju medlemmarna som väljer styrelsen och som kan avsätta styrelsen. Föreningen är ju en demokrati i bästa fall. Och det gör ju faktiskt att ledarskap är något kollektivt. Alla medlemmar som vill skapa starkare engagemang kan vara med och utöva ledarskap genom att bidra till att skapa den här kulturen som vi har pratat om. Men nu undrar ni säkert, vad ska man göra då för att skapa en sån här kultur? Hur kan jag bidra till starkare samhörighet, att få andra att känna starkare samhörighet? Hur kan jag bidra till att få andra att känna sig kompetenta? Hur kan jag bidra till att få andra att känna autonomi? Det kommer vi snart att komma till. Men först skulle jag vilja att ni funderar bara en liten stund för er själva. Vilka behov är tillfredsställda bland medlemmarna i din förening? Och vad kan förbättras ytterligare? Bara ett par sekunder. Fundera över de här. Vad är våra starka, vad är våra svaga sidor? Här handlar det ju om att hitta kedjans svagaste länk, eller hur? Vad är det största problemet hos oss? Och hur skulle vi kunna råda bot på det? Jag kommer att berätta om min forskning och mina studier där jag har varit runt i olika föreningar. Jag har observerat, jag har intervjuat folk, jag har låtit folk fylla i enkäter. Jag har tittat liksom på vad finns det för saker de gör som är bra, som funkar, som verkar leda till att de här behoven tillfredsställs hos medlemmarna. Och vad är det andra gör som inte funkar? När blir det fel? Vad är det, vilka saker hotar de här behoven? Så det är lite det som jag kommer att prata om under resten av föreläsningen. Men innan jag gör det så vill jag stanna upp lite grann och ställa en fråga som man kanske bör ställa sig innan man börjar försöka motivera folk. Vad vill vi ha dem till? Vi sitter här i föreningen och önskar att flera engagerade sig. Men vad ska vi ha dem till? Vad ska de göra? Vad finns det för uppgifter de ska göra? Vad behöver vi ha gjort? Alltså, det låter lite löjligt att ställa den frågan. Men faktum är att det är inte alltid alla har koll på det. Det kan vara som att jag är i kärnan i föreningen. Jag är liksom föreningens ordförande och jag gör allting väldigt bra. Och jag har 2-3 personer bredvid mig som också är kassör och sekreterare. Och vi kan alla grejer och vi jobbar på och vi har koll. Vi har suttit i 10 år i föreningen eller 15 år och någon har suttit i 30 år. Och vi skulle vilja att det kommer in lite nya personer. Men när de väl kommer, då har man lite svårt att veta vad de ska göra. För man har liksom inte tänkt på det riktigt. Man har tänkt, ja men de gör väl samma sak som vi, bara att vi ska bli fler. Och tyvärr så blir det rätt så att det blir liksom, i många föreningar så blir det en lite nästan som en konflikt mellan den här kärnan och de här passiva medlemmarna. Ja, man ser, det är vi här i kärnan som gör saker och sen är det de där passiva medlemmarna, de då bara åker snålskjuts. De bara utnyttjar oss eller de bara förväntar sig att vi ska göra allting. Kan du känna igen det här? Det är så, eller hur? Men man har ett problem här. Det är att det kan vara ganska svårt att gå från en passiv medlem till att bli en del av kärnan. Till att bli en del av dem som lägger 30 timmar i veckan eller 20 timmar i veckan eller 10 timmar i veckan. Och faktum är att när man liksom titta lite noggrannare, då ser man att det ser inte ut så där. Det är inte så att
det finns några som gör allt och alla andra gör inget. Utan i de flesta föreningar så är det lite mera som en lök. Alltså att det finns ju kärnan, de som lägger väldigt många timmar. Men sen finns det ju också andra drivande personer som kanske ligger lite färre timmar än de i kärnan. Sen allvarligt talat så finns det väl också lite folk som bara hjälper till också. Som är volontär eller som hjälper till någon gång ibland. Och det här är väl helt normalt att det ser ut så här. Jag menar, jag ska säga att det finns vissa föreningar som är som den första. Att det bara är några som gör allt och sen är det ingenting. Men det är inte särskilt konstruktivt. Oftast ser det ju lite mer ut så här. Och det jag hävdar det är att vi ska försöka få det att se mer ut så här. Vi ska vara tydliga med att det ska finnas möjligheter till olika varianter av engagemang. Det här är vad jag säger, att det här är bra. Sen kanske det inte ser ut så i alla föreningar. Men om det finns möjlighet att engagera sig en timme i veckan, en halvtimme i veckan, 3 timmar i veckan. Det finns ett utbud av olika uppgifter som man kan göra som tar olika lång tid. Det här kommer jag att komma in lite mer på varför jag menar att det är så. Men min utgångspunkt nu, som ni ska ha med er, det är att det här är mer hållbart om det finns olika nivåer. Men då behöver man ju veta vad alla de här ska göra. De här som ska hjälpa till med någonting. De kanske inte bara kommer till föreningen och kommer på själva vad de ska hjälpa till med. Då kanske någon måste säga till dem, du kan hjälpa till med det här. Sen så finns det ju förstås sådana som deltar i aktiviteter också. De som bara är med, de som inte gör något ett handtag, utan de som bara kanske kommer på en föreläsning och lyssnar. Kanske har en mer passiv roll men ändå så aktiv att man ser dem. Och de måste vi också ha koll på. De måste vi också uppskatta. Vi måste, om vi är i den här kärnan, då måste vi visa uppskattning åt alla de här nivåerna. Även de som inte är medlemmar, för de är potentiella medlemmar. De som ändå är intresserade av föreningens frågor skulle kunna bli medlemmar. För nu kommer tricket här. För att vi ska kunna motivera dem som är utanför våran egen cirkel att engagera sig, då måste vi se till att trösklarna är låga. Det måste vara lätt att bli medlem. Det måste vara lätt att gå från att vara passiv medlem till att gå på en föreläsning. Det måste vara lätt att gå från att gå på en föreläsning till att hjälpa till med någonting. Koka kaffe eller någonting. Det måste vara inbjudande att ta små steg in. Det måste vara lätt att gå från att vara den som kokar kaffe till att man faktiskt är den som ringer föreläsaren och organiserar och bokar lokal. Det måste vara lätt att gå från den som bokar lokal till att bli ordförande. Trösklarna måste vara låga så att man liksom kan bejaka om någon vill ta ett steg till. Då ska de vara välkomna. Och då behöver det ju finnas tydliga förväntningar. Och det som är farligt är om det finns otydliga, osynliga förväntningar som man trodde att det var en låg tröskel. Men sen när man väl är inne, då förväntas det plötsligt att man måste göra en massa annat. Det förväntas att man måste vara på ett visst sätt, att man måste kunna vissa ord. Det är ovälkomnande liksom, som skrämmer folk. På samma sätt som det är viktigt att det finns låga trösklar, så är det viktigt att det finns låga trösklar ut. Jag måste kunna sluta vara ordförande. Jag måste kunna sluta vara den som bokar lokalen. Jag måste kunna sluta vara den som kokar kaffe. Jag måste kunna till och med sluta gå på aktiviteter. Jag måste kunna gå ut ur föreningen om jag vill det. Om det passar mig i livet att gå ut ur föreningen nu. Om inte jag har tid, då måste det vara en låg tröskel ut. Jag antar att ni känner igen motsatsen. Att man är låst, att man är fast. Att man känner att man sviker. Om man inte fortsätter vara ordförande, om man inte fortsätter koka kaffet. Men problemet med det är att folk kommer hoppa av i alla fall. Och då kommer de inte komma tillbaka. Men om de känner att de får möjlighet att gå ut, då kan de gå in igen. Det är mycket mer hållbart. Så det här var liksom lite av så här ett ideal. Så här menar jag att så här bör det se ut. För det hänger ihop med de här tre behoven, att de tillfredsställs. Att det är liksom lätt in i gemenskapen. Att det finns uppgifter som man kan göra, som man kan känna sig kompetent oavsett hur mycket tid man har att lägga.
att det finns möjlighet att själv styra sin väg ut och in. Där har vi dem. Samhörighetsbehovet, vi har kompetensbehovet och vi har autonomibehovet. Så frågan är egentligen, varför är det inte så i alla föreningar? Vad är det som är problemet då? Varför är det så svårt? Det kanske ni undrar. Varför är det inte så här? Där så ska vi gå in i föreningsverkligheten och prata med en ordförande. Det här är Gudrun. Hon är ordförande i en liten förening. Och hon upplever det så här, att folk kommer på styrelsemötena, men de gör ingenting. De tar inte på sig något. De bara kommer på styrelsemötena. Och det tycker jag är väldigt tråkigt. De går runt och tycker att andra ska fixa allting. Så här säger Gudrun, som jag har pratat med. Hon är ju frustrerad, eller hur? Kan ni känna igen er i Gudruns situation? Jag känner igen mig. Varje förening jag har varit ordförande i så har jag känt precis så här. Samtidigt så känner jag igen mig i motsatta situationen. Att man är väldigt irriterad på Gudrun. För att hon är bitter. För hon ser inte vad jag gör. Hon ser bara vad jag inte gör. Och det är en utmaning faktiskt. Men frågan är då, vad är det som det bristande engagemanget beror på? Jag menar, i och för sig, är det här engagemanget bristande? Det kan man ju ifrågasätta. De här personerna är ändå med i styrelsen. Men Gudrun vill att de ska göra mer. Hon har piskan på dem. Samtidigt kan man förstå Gudrun att hon får göra allting. Men om man nu ändå tänker att de här personerna vill vara med i föreningen, att de vill engagera sig, varför gör de då inte det? Då måste man ta reda på vad det beror på. Man måste ta reda på vad det beror på för varje enskild person som inte engagerar sig. Men sen, om man vill vara lite mer effektiv och tänka lite mer strategiskt, då kanske man behöver ta reda på det på mer på gruppnivå. Alltså på vad är de vanligaste motiven till att hoppa av, till att dra ner sitt engagemang. Som jag sa förut, det ska vara helt okej att dra ner engagemanget. För då är det lättare att man kommer tillbaka. Men om folk väl drar ner engagemanget, varför gör de det? Och om man läser mellan raderna i Gudruns citat här, så tycker jag att det verkar bero lite på att hon tänker att de är lite lata. Hon är lite besviken på dem. Det kanske inte är riktiga eldsjälar, eller hur? Hon har problem med att hon har inte hittat eldsjälar. Hon har hittat några lata människor. Men varför är de då med i föreningen? Kanske har hon tjatat på dem att gå med i föreningen. Kanske får hon skylla sig själv här. Jag är lite taskig mot Gudrun här. Hon heter inte Gudrun i verkligheten. Och jag tror inte att den personen som jag har döpt till Gudrun nödvändigtvis har de här attityderna som jag lägger på henne. Utan det här är liksom för att illustrera att det där är något ganska vanligt. Att man liksom tror att det är så enkelt. Antingen är folk eldsjälar eller så är de inte det. Men i själva verket så kan ju folk bli eldsjälar om de får rätt villkor. Och varje eldsjäl kan också slockna om de inte får rätt villkor. Och här gäller det att gå lite djupare än att bara tänka att det är en personlighetsfråga. Visst, det kan vara en personlighetsfråga. Jag förnekar inte det. Vissa har en personlighet som gör att de är mer eldsjälar. Ofta är det för att deras föräldrar var eldsjälar. Det går ofta i arv på det här sättet. Men om vi bortser från den grejen då, liksom, om vi faktiskt frågar dem, vad säger de då? De säger förmodligen inte att de är lata. Utan de säger förmodligen att de inte har tid. De skulle vilja engagera sig mer, men de har så mycket annat. Ja. Vad ska man säga emot det? Alla människor har ju mycket att göra. Det är en prioriteringsfråga. Så ofta är tiden halva förklaringen. Halva förklaringen är något annat som inte är så kul att prata om. Någonting man inte vill ta upp med Gudrun. Det här är väldigt vanligt. Att man snackar bakom ryggen på Gudrun istället kanske. Hon är så jobbig att samarbeta med. Hon är så dålig på att förklara vad som behöver göras. Hon kräver så mycket. Men det där är också lite förenklat. Det gäller att liksom
man kan liksom, den där att det är någonting annat som man inte vill prata om och det är något problem med det sociala. Allt det här är väldigt förenklat. Man måste gå in lite djupare för det finns, för att hitta, gå till kärnan i problemet. Och det här är liksom det som jag har hållit på med, att försöka hitta de här olika orsakerna, de här olika faktorerna och försök strukturera upp dem så att man kan få en, så att man kan liksom se vad som är vad, så man kan liksom få någon slags struktur i det hela. Och då blev det så här. Fyra olika områden som påverkar engagemanget. Livspusslet, självklart. Det handlar om att man inte har tid, man har mycket annat. Den där familjen där, det är den klassiska bilden av livspusslet. Men också en student har ett livspussel. En pensionär har ett livspussel. Alla har ett livspussel som inte ägnar 100% av sin tid till föreningen. Vilket jag inte ens tror att någon i det här rummet gör. Eller? Kanske? Nej, de flesta har annat. Så frågan är liksom, hur kan vi se till att den här pusselbiten som det ideella engagemanget är blir lätt att få in i pusslet? Det är det som är frågan. Sen har vi sakfrågorna, hjärtefrågorna. Många människor engagerar sig i en förening för att de har hjärtefrågor. De brinner för föreningens verksamhet. Det är ju jättebra. De tycker att det är väldigt kul med föreningen. Men de kanske inte tycker att allt är kul. Ni ser den här personen som står och ritar. Han har ju sin hjärtefråga. Men de här två andra personerna, de har andra hjärtefrågor. Och det är en nyckel att förstå. Att det inte är nödvändigtvis samma sak som jag brinner för, som du brinner för. Så, och då kan det bli problem. Om det råkar vara så att de frågor som jag prioriterar och brinner för, att de får mindre utrymme, att de prioriteras ner, att de hamnar längst ner på dagordningen, då kanske jag tappar lusten. Så det är ett skäl att tappa lusten. Det är ett skäl att bli mindre engagerad. Ni ser, vi har redan två skäl. Livspusslet och sakfrågorna. Och om ni har liksom varit lite uppmärksamma kan ni se att de här skälen pekar åt två helt olika. I ena fallet så är det att jag inte har så mycket tid. I andra fallet är det att jag känner att jag inte får göra det jag tycker är kul. Och de kan ju flätas ihop. Det kan ju hänga ihop. Det kan ju vara kombineras. Men min poäng här är att det kan vara ganska smart att hålla isär dem lite. För att liksom identifiera vilken av de här sakerna är det största problemet. För ni kommer se snart att beroende på vilken diagnos jag ställer så kommer det bli ganska olika medicin som jag skriver ut. Den här läkarmetaforen kommer jag att återkomma till. Men först så skulle jag vilja prata om de två sista orsakerna, de två sista områdena som pratar om, som påverkar engagemanget, gruppdynamiken och beslutsprocesserna. Om vi börjar med gruppdynamiken. Välfungerande föreningar består ju av välfungerande grupper. Det tror jag vi kan enas om. Grupper som där människorna trivs ihop. De är kompisar, de gillar varandra, de är bekväma med varandra och de jobbar också bra ihop. De är ett effektivt team. De vet hur man får saker gjort tillsammans. De blir mer effektiva ihop än de är själva. Motsatsen känner ni kanske till. Grupper där varje enskild medlem är mer effektiv själv än tillsammans. Grupper som inte trivs ihop. Grupper som har infekterade konflikter. Grupper som inte har någon gemenskap. De grupperna, om de råkar befinna sig i en förening så kommer inte den föreningen att leva särskilt länge. Åtminstone kommer folk inte vara så motiverade. Så folk kan tappa lusten för att de inte trivs i gruppen. De tycker inte om gruppdynamiken. Slutligen då beslutsprocesserna. Många går ju med i en förening för att göra sin röst hörd. Och om viktiga beslut fattas över ens huvud. Om det bara är Gudrun som fattar alla besluten. Eller om det bara är någon annan. Beslutet fattas någon annanstans. Det är de anställda i föreningen som fattar besluten. Då kan man tycka att det känns odemokratiskt. Och då kan man faktiskt tappa lusten. Ofta har ju folk inga problem med bristande demokrati så länge diktatorn bestämmer rätt. Men om diktatorn börjar bestämma fel, då tappar man lite känslan för den här föreningen. Det kan ju vara samma på jobbet om man tycker att det bara är en dålig chef som bestämmer. Man har inget inflytande. Det finns liksom ingen demokratisk process. Då kanske man tappar lusten. Men om det är på ens jobb, då kanske man ändå går med på det. För att man får pengar, man får lön. För i föreningen kanske man inte går med på det.
Även om man går med på det så kommer man kanske inte vara så engagerad och motiverad. Man kanske blir passiv. Så här har vi alltså fyra områden som alla påverkar det ideella engagemanget. Frågan är då, vad ska vi ha det här till? Allting är väl lite sammanflätat. Det är väl en kombination, kanske ni säger. Ja, det är en kombination ofta. Men om vi ska göra någonting åt det, då kan det vara bra att ringa in en del som vi vill göra någonting åt. Om vi är en läkare, då vill vi ju sätta rätt diagnos innan vi börjar skriva ut medicin. Sen kanske vi skriver ut fel medicin. Det gör ingenting. Då får man prova igen. Då får man göra diagnosen igen. Man kan prova saker. Om man provar en sak som är väldigt specifik, en medicin som är väldigt specifik, då kan vi se om det funkade eller inte. Och vad är då de här medicinerna? Här har jag ju sett i mina studier olika bra exempel. I sådana situationer där problemet är livspusslet och obristande tid, då kan arbetsledning vara ett bra verktyg, en bra medicin. Och arbetsledning, det betyder att jag säger vad folk ska göra. Kanske låter lite kontraintuitivt att man ska säga vad folk ska göra i en ideell förening. Men titta på de där som bara har en timme i veckan eller en halvtimme i veckan. Om de ska engagera sig så vill de ju att deras tid ska utnyttjas effektivt. Då vill de ha en uppgift i handen som de känner. Det här bidrar till någonting. Den här uppgiften passar mig. Den kan jag göra enkelt. Den bidrar. Men då måste ju någon leda det arbetet. Dela ut uppgifterna. Definiera dem. Följa upp dem. Det är arbetsledning. Det här är någonting som man skulle kunna jobba mycket mer med i många föreningar. Om det är den där typen av personer man vill ha med. Däremot, om det är den här typen av personer man vill ha med, eldsjälarna. Om man vill ha många eldsjälar eller åtminstone några eldsjälar som liksom jobbar självständigt och inte behöver bli ledda. Då ska man jobba med möjliggörande. Möjliggörande, det handlar om att jag ger dig ett förtroende. Jag säger, okej, du har en idé. Genomför den. Här är resurserna som behövs för att genomföra den. Eller jag kanske frågar, vad skulle du behöva för att kunna driva det här projektet? Vad skulle du behöva för att kunna genomföra den här idén? Det är ett stort ansvar, men jag litar på dig. Det är du som vet bäst hur du ska göra det, för det är din idé. Är ni med på att det är en helt annan typ av ledarskap än det här arbetsledning? Här är uppgiften, gör den, sen är du klar. Eller det är du som är projektledare nu. Det är ditt ansvar. Det här handlar ju helt om vilka personer man har. Har man personer som har lite tid eller har man personer som har mycket tid och mycket eget driv? Man vill kanske ha med båda i föreningen, men det är lite olika typer av ledarskap som behövs. Det här vi börjar komma in på ledarskap. Och jag kan ge som ett konkret exempel på skillnaden mellan de här. Många föreningar har ju en massa verksamhetsplaner och man har massa saker man alltid brukar göra. Vi brukar alltid göra den här festivalen och det här eventet och vi brukar skriva den här tidningen som vi ger ut. Man har A, B, C, D saker som ska göras på listan. Och vi märker plötsligt att vi får inte gjort allt. Vi har inte tillräckligt många som gör de här sakerna. Strategi, arbetsledning. Det handlar om att vi preciserar den här uppgiften. Vi gör den tydligare, vi rekryterar en person till den uppgiften. Så får vi någon att göra den. Det är strategi, arbetsledning. Gissa vad strategi möjliggörande är. Det är att stryka den här uppgiften. Ingen vill göra det här. Ingen vill göra det här heller. De här sakerna, de kan vi få folk att göra. Men de här sakerna, var inte de jätteviktiga? Kanske inte, eftersom ingen vill göra dem. Istället tittar vi på vad vill folk göra. Ja, då vill de göra det här och det här och det här. Då får vi engagemang till de grejerna. Är ni med på att det är två helt olika strategier för ledarskap? Och vilken av dem är rätt? Ja, det beror ju på vilka vi har i föreningen. Jobba med dem vi har istället för att önskedrömma om vilka vi skulle vilja ha. Om vi pratar teambuilding då. Om det är problem med sammanhållningen i gruppen, om det är problem med arbetsdisciplinen i gruppen, då behöver vi adressera det problemet genom att arbeta med gemenskapen och att arbeta med arbetet.
så att säga. Arbeta i gemenskapen, det kan handla om att vi umgås. Vi lär känna varandra. Vi lägger tid på trevligt fika. Vi går ut och äter ihop. Vi ser till att vi lär känna varandra. Ser till att vi bygger tillit och gemenskap. Det är en investering man kan göra. Genom att inte ha tråkiga möten. Genom att ha roliga möten där man också kan lära känna varandra. Så det är en del. Den andra delen är att jobba med att effektivisera arbetet. Det handlar ofta om att sätta sig och prata med varandra. Om vad har vi för förväntningar på varandra. Vad krävs för att vara med i den här styrelsen? Kom överens om vad ska vi ha för standard? För annars blir det ofta konflikter av att folk har olika idéer om vad som förväntas. Så att det handlar om att liksom ta ett steg bakåt och prata om hur vi arbetar innan man tar två steg framåt och arbetar effektivare. Slutligen då, ordförandeskap. Det är en strategi. Och det låter lite konstigt, ordförandeskap. Alla har väl en ordförande? Ja. Men har vi en ordförande som gör rätt saker? Har ordföranden tid att göra ordförandejobbet? Och vad är det ordförandejobbet? Ordförandejobbet är att kalla till möten, att se till att mötesunderlag skickas ut så att alla kan läsa, se till att det är relevant mötesunderlag, se till att alla kommer till tals på mötet. Se till att beslut fattas i demokratisk anda. Så att det inte bara är de som pratar högst som bestämmer. Se till att beslut följs upp. Se till att den demokratiska processen flyter på. Det är ordförandeskapets kärna. Sen har ordföranden också en roll att vara kanske ett ansikte utåt och sådana saker. Men det är ganska små saker. Den egentliga kärnan är det här med att hålla den demokratiska processen igång. Problemet för många som är ordförande i föreningar är att de får göra allt istället. De förväntas liksom driva den operativa verksamheten framåt. Så att de kanske inte hinner vara ordförande på riktigt. De hinner inte sköta demokratin. Och då blir det odemokratiskt och då kan folk tappa lusten. Så att om man upplever att det finns ett demokratiskt underskott i föreningen och att det är därför folk tappar lusten, då kan det vara bra att låta ordföranden göra det som ordföranden ska göra. Se till att det är demokratiskt. Och då är det ju både den här formella delen av demokratin, att allting ska fattas enligt formalia, men det är också den informella biten, att alla ska göra sin röst hörd i praktiken, inte bara i teorin. Så här så har jag presenterat fyra olika områden som kan påverka engagemanget negativt. Fyra olika skäl att hoppa av. Men det är samtidigt fyra områden som man faktiskt kan göra väldigt mycket konkreta insatser på. Och om man hittar den utmaningen som är störst i ens egen förening, så kan man pröva att adressera den genom att göra en satsning på just det området och se om det gav utfall. Och här så skulle jag vilja att ni funderar något ögonblick på var ni befinner er här. Vad behöver din förening satsa extra på framöver för att öka engagemanget bland medlemmarna? Det här är liksom själva kärnfrågan egentligen, om ni ska ta utgångspunkt i den här föreläsningen. Var är vi? Vad har vi för problem? Kanske säger ni nu att vi har inget problem med de här sakerna, men vi har ändå dåligt engagemang. Kommer jag säga då att då tror jag att ni ljuger? Nej, det kommer jag inte säga. Men jag kommer att säga att då kanske det ändå finns en anledning att tänka till lite. Kan det inte vara ändå någonting litet problem med någon av de här? Jag menar, alternativet skulle vara att ni faktiskt inte syns tillräckligt mycket. Det hade ju kunnat vara ett problem, att folk inte känner till er. Eller att faktiskt de frågor som ni driver inte upplevs relevanta för så många människor. Så kan det ju vara också. Alltså man måste ju driva frågor som, eller ha en verksamhet som människor attraheras av och som folk känner till. Men givet att man har en verksamhet som folk attraheras av och som folk känner till, och folk kommer till föreningen, men de stannar inte kvar, ja, då är det något problem med de här sakerna, kan jag säga.
Men vad? Det är inte alltid helt lätt att lista ut. Det är nämligen så att, vad heter det? It's in the eye of the beholder. Ser ni, det ligger någon liten snigel där på marken. En person tycker att det ser ut som en sexa, en annan tycker att det ser ut som en nia. Och två personer, de ser inte alls vad det är. Och det här beror ju på att de ser det från olika perspektiv. De har olika erfarenheter, de har olika bakgrund. De värderar olika saker. Så för en person så kan det vara så att här behövs det mera arbetsledning. Medan en annan person tittar på samma situation och tycker att här behövs det mera möjliggörande. Är ni med? De tycker helt olika. De ser samma verklighet men tolkar den helt olika. Men så är ju livet. Så är ju livet. Är det en av de här som har rätt och en som har fel? Kanske. Det kan vara så att en har mera rätt och en har mera fel. De här kanske egentligen har ännu mera rätt. De tror på helt andra saker. Men faktum är att oavsett om det är en som har mera rätt och en som är mera fel, så finns det ett värde i att lyssna på allas perspektiv. För om vi lyssnar på allas perspektiv, då kan vi lära oss någonting av varandra. För oftast så ligger väl sanningen någonstans mitt emellan, eller hur? Och genom att göra sin röst hörd, även om man inte får igenom sitt förslag, så kanske man ändå går med på att pröva det förslaget som gick igenom i omröstningen, eller hur vi nu fattar beslut. Så det finns flera värden med den demokratiska processen. Men det tror jag inte att ni tvivlar på eftersom ni är föreningsaktiva. Men jag tänker att ta den demokratiska processen på allvar. Det är någonting som jag förespråkar. Jag ska avsluta genom att återknyta till de här psykologiska behoven. För jag har ju berättat om min egen forskning inom organisationsstudier. Jag har inte berättat så mycket detaljer, men ni kommer kunna se i boken en väldig massa detaljer från olika studier, olika fall där man har liksom jobbat med den demokratiska processen, där man har jobbat med arbetsledning och strukturerat arbetet, där man har liksom jobbat med gemenskapen och också andra exempel där man inte har gjort det, som är mera skräckexempel. Men det jag vill komma till är att min forskning kom ju från organisationshållet, men som jag sa har jag haft den här psykologiska teorin i bakgrunden och tittat efter vad finns det för tecken på att de här tre behoven tillfredsställs eller inte tillfredsställs av de här olika strategierna som jag pratar om. Teambuilding och ordförandeskap. Möjliggörande och arbetsledning. Ja, men tittar vi på arbetsledning så ser vi att det ganska tydligt har att göra med kompetensbehovet. Det har att göra med att jag känner att okej, jag får tydliga ramar, jag får en uppgift. Jag känner liksom nu att jag vet vad som förväntas av mig. Min kompetens tillvaratas på ett bra sätt och den kan växa genom att jag kan lära mig uppgiften. Men här blir det ju lite mer komplext också, för även den här eldsjälen som får göra det den tycker är kul och det den vill, dens kompetensbehov kan ju också tillfredsställas fast på ett lite annat sätt. Och tittar vi på gruppen, den starka gruppen, det starka teamet, så har de en kollektiv kompetens. Så kompetensbehovet verkar kunna tillfredsställas på lite olika sätt. Tittar vi på autonomibehovet, eller nu sa jag fel, samhörighetsbehovet, då är det klart att det tillfredsställs genom att man jobbar med gruppen, genom att man jobbar med teamet, genom att man jobbar med gemenskapen, lär känna varandra. Men det kan faktiskt också tillfredsställas genom att man värnar den demokratiska dialogen. Att man faktiskt försöker lära känna varandras åsikter, inte bara varandra som personer. Att man respekterar varandras åsikter även om de inte går i linje med ens egna. Där kan man också stärka samhörigheten. Och slutligen då autonomibehovet. Det tillfredsställs ju genom att man får göra det man tycker är kul, det man tycker är viktigt. Att man får jobba utifrån sina värderingar.
att man får jobba med de uppgifter man tycker är kul och viktiga, driva de projekt man tycker är relevanta och rimliga. Att man får välja. Men autonomibehovet kan ju också tillfredsställas genom den demokratiska processen. Genom att man är med och bestämmer. Inte bara bestämmer allt själv, utan att man är med i ett kollektiv som bestämmer någonting tillsammans. Så den kommer in det där också. Så här kan ni liksom se hur de här olika ledarskapsstrategierna kan tillfredsställa de här behoven. Men kärnan i resonemanget som ni ser rent grafiskt och visuellt, det är ju att det behövs flera olika ledarskap. Man kan inte bara göra en sak. Man kan inte bara satsa på frihet. För då kanske man tappar känslan av kompetens för att det blir otydligt. Man kan inte bara satsa på tydliga ramar och tydliga regler och tydliga strukturer. För då kanske någon tappar lusten för att den inte känner att den får vara med och bestämma. För att den känner sig stängd, instängd och trängd. Så det behövs en kombination för att tillfredsställa alla de här tre behoven. Sen kan man ju tänka att de här behoven kanske inte behöver tillfredsställas i föreningen. Vissa behov kanske tillfredsställs på jobbet. Vissa behov kanske tillfredsställs hemma i familjen. Så alla behov behöver inte tillfredsställas samtidigt. Men, och nu ska jag säga mot mig själv, att kan ni se till att föreningen blir en plats där alla de här behoven tillfredsställs, då har ni ju guld, en guldgruva. Då kommer ni ha så engagerade medlemmar. Så det är inte en nackdel om man kan få till det. Och jag hoppas att jag har givit er några vägvisare, några råd kring hur man kan tillfredsställa behoven. Jag ska avsluta med att peka på det finns också utmaningar med det här. Det är inte bara att göra lite av allt. För problemet är att för mycket av en bra sak kan bli en dålig sak. Många föreningar vill ju satsa väldigt mycket på individen. Alltså det är individen som kommer till föreningen, den ska vi anpassa oss efter. Den ska vi ska låta folk göra det de vill, vi ska låta folk göra det de har tid med. Och det är bra, det har jag förespråkat. Men samtidigt måste vi jobba tillsammans. Alltså det är därför vi har en förening, annars skulle alla kunna ha varsin förening. Så hur hittar vi balansen? Hur hittar vi balansen mellan att arbeta tillsammans och utgå från individen? Blir det för mycket en kugg i ett hjul, då tappar man lusten. Blir det för lite samhörighet, blir det för spretigt, då får vi ingenting gjort och tappar också lusten. En annan spänning är ju den mellan att undvika styrning och aktivt ledarskap. Vi vill ha demokrati, vi vill inte styra, vi vill inte ha diktatur i föreningen. Men samtidigt vill vi ha ett aktivt ledarskap, vi vill inte att det ska vara för flummigt, vi vill inte att det ska vara för löst, vi vill ha tydlighet. Båda de här behövs, men det är en balans. Och det är lätt att det svänger över för mycket åt ena hållet eller för mycket åt andra hållet. Och här är ju själva nyckeln att fatta att det är den här balansen överhuvudtaget. Det är det som är ganska lätt att bara fatta att det är inte antingen eller, det måste vara både och. Problemet är ju de som tror att det är antingen eller. De som tror att det är bara demokrati som gäller. Eller det är bara tydliga ramar och struktur och projektledning som gäller. Det är bara individen som gäller. Eller det är bara gruppen som gäller. Vet ni varför det är problem? Det blir problem för att då fattar man inte varför det inte går. Då fattar man inte varför man får problem. Och då börjar man skylla på sig själv att man är usel ledare. Eller man börjar skylla på andra. Det är deras personlighet som det är fel på. Jag har fel medlemmar. Men det gäller att fatta att det är svårt. Det är inte så konstigt att det är svårt. För det är en balans där det behöver vara både och. Inte varken eller. Eller antingen eller. Det jag skulle vilja att ni gör nu. Och jag kommer nog kanske att säga. Jag kommer nog att kanske att ta tillbaka det sista jag kommer säga. För det kanske inte går nu under filminspelningen. Men jag skulle vilja att ni väljer ut något som ni vill pröva. Att börja eller sluta göra för att stärka engagemanget i din förening. Och jag skulle vilja att ni berättar för varandra. Men det kommer inte gå. Så ni får berätta för er själva. Och så får ni berätta för mig efteråt. Eller för varandra efteråt. Men tänk. I ett par, 10 sekunder kanske, funderar ni på vad var det viktigaste? Vad vill jag pröva? Vad vill jag ta med mig? Jag kräver inte att ni ska ta med allt. Jag kräver bara att ni ska ta med en sak var. Vilken är den?
ska bli spännande att se vad det var sen. Jag ska avsluta nu. Det ideella engagemanget, det är en förenings viktigaste resurs. Men samtidigt en resurs som det råder konstant brist på i många föreningar. Och för att vi ska kunna förvalta den resursen så måste vi veta hur den fungerar. Vad är det som får någon att engagera sig ideellt från början? Vad är det som får vissa att stanna kvar medan andra hoppar av? Och vad kan ledarskapet göra för att stärka engagemanget? Jag hoppas att jag under den här föreläsningen har givit er någon form av vägledning. Hur ni kan tänka för att stärka engagemanget och analysera vad som kan vara utmaningen i just er förening. Gärna så här praktiskt. Någonting som ni känner bara att det här kan jag implementera. Det här kan jag göra imorgon eller starta imorgon. Men jag hoppas också att jag har krånglat till det lite. Just det här med att för mycket av en bra sak kan bli en dålig sak. Så här ser jag emot mig själv lite grann, men det är också rimligt. Jag tycker också att det är ju så. Jag vill pröva en sak, men jag ska inte tro att det kommer vara hela lösningen. Är ni med? Det motsäger ju inte varandra. Man kan pröva en sak och sen kan man kolla om det fungerade. Fungerade det inte, då kan man pröva en annan sak. Så att just den här komplexiteten, den vill jag lyfta. Och om ni vill läsa mer om det här, då finns det en bok som heter Motivera ideella som jag har skrivit, som man kan hitta på förlagets hemsida. Det finns en serie olika populärvetenskapliga texter och föreläsningar och poddar där jag pratar om de här ämnena. Och de här slidesen, de kan vi väl säkert skicka ut till de som är här och kanske lägga upp på den sidan där den här filmen visas, så att ni behöver inte skriva upp nu. Men jag hoppas att jag har lyckats inspirera er, och jag hoppas att jag har gett er någon idé på något sort ett frö, någonting som ni skulle vilja faktiskt pröva av det här. Oftast så är det bättre om man börjar med små steg, pröva någon grej och försöker förankra den med andra människor i föreningen, så att man kan pröva saker tillsammans. Och i det så kan man också fråga vad de tänker. Och med det så vill jag tacka för mig och hoppas att det här har givit någonting inspiration för att göra det lättare och roligare för alla att engagera sig i föreningen. Tack! Ja, det finns säkert lite utrymme för frågor. Stort tack! Jag är med i lite olika föreningar, och kan väl säga att det är lite olika symptom och olika medicin som skulle in på de där sakerna. Som av en händelse så har vi några böcker tillgängliga här om ni vill ta dem med hem direkt till era föreningar, klubbar. Du kan lösa det med Swish, eller då går man in på det här förlaget. Idealistas heter det. Ja, så kan man köpa den där via. Det finns också på Pilotshop. Ja, ska då går man in i bild. Ja, det är bra. Det är alltid kul att vara i bild. Så, har vi någon liten fråga? Jag kommer gärna runt med mikrofonen. Det är sånt här man ser fram emot att få hålla en mikrofon. Prata i den. Arne, du har ju läst boken från perm till perm. Jag måste säga att det var svårare att läsa boken mot att få höra föreläsningen utav dig. Roligt. Det är det som gjorde att det gick hem på ett helt annat sätt. Så jag hoppas att fler tittar på det här som nu sänds. Så kommer de att få mycket enklare att komma med förklaring. Jo, det är ju en bredvidläsning, och det finns ju arbete att göra i alla klubbar. Det finns till och med lite studiematerial där man då kan gå vidare. Och det finns ju i egen hög person och kan till och med komma ut och hälsa på och ordinera, hjälpa till. Så att ja. Vi pratade ju lite om det där att vi kanske skulle försöka göra någon kartläggning. Om det är någonting som ni tycker är intressant att se, vad ligger vi på de här fälten och så där, vad har vi för utmaningar? Då kan man ju skicka ut en enkät till medlemmarna och se liksom vilka är de största utmaningarna som de tycker. Och ni som sitter här förstås. Men om man ska ha en enkät så kan man vilja ha ett lite större svarsunderlag. Liksom. För då kan man liksom ställa den här diagnosen. Sen så ska man inte underskatta heller att själv gå runt och prata med folk och analysera och tolka det folk säger. Men jag tänker de här kvantitativa och kvalitativa metoderna kan ju liksom komplettera varandra. Så att
Om det är intressant, ni kan ju prata om det, så om det är intressant så kan vi ordna en enkätundersökning och, så vi får se hur tillståndet ser ut i era föreningar. Och det var väl lite dealen när vi fick till det här också, att det kan ju bli någon forskningsprojekt här. Mm. Vi köpte 100 böcker, vi ligger tvåa i Sverige, fick jag höra. Det var någon, idrottsförening i Halland som är bättre. Som leder. Så att vi kan ju se vad det här tar vägen i alla fall, för att allt kan bli bättre. Mm. Det var väl det. Sen, ja, jag finns ju kvar här om ni vill ställa en fråga mera. Ytterligare frågor? Werner, Karl-Ivar, Rolf? Inga som vinkar så här? En, kanske inte en direkt fråga, men en reflektion. Jag är med i två olika föreningar. Och den ena skulle jag vilja påstå, den fungerar väldigt klockrent. Alla vet vad de ska göra, alla trivs, gruppdynamiken är fantastisk. Sen en annan förening där du hade den här bilden längst upp till vänster, en som hade hjärtefråga. Där är det ju klockrent att där fungerar det överhuvudtaget inte alls. Alltså där finns det jättemycket att göra. Så att jag tycker jag vill tacka för det här föredraget. För att det belyser så klockrent dynamiken i två olika föreningar. Och där den ena skulle kunna fungera så oändligt mycket bättre. Så att jag vill bara tacka speciellt för den här föreläsningen. Den var jättebra. Tack. För att fortsätta. Jag tackar också så mycket för föreläsningen. Jag satt hela tiden och tänkte på dels de föreningar jag är med i. Men även på de arbetsplatser jag har varit och de chefer jag har haft. Det stämde väldigt bra din beskrivning med hur det ser ut i verkligheten. Och det har förvisso funnits många ställen där man efterlyst en hel del förbättringar. Och insikt i just det här du har berättat om. Det är nog den största så att säga, fällan man har gått i efter ett helt arbetsliv. Att inte ha upptäckt det här tidigare. Så tack för tipset, även om det var sent. Ja. Bättre sent än aldrig. Ja, vad bra. Det finns ju det här uttrycket att one size fits all. Vi har tagit fram en liten mössa och den är ställbar i bak här, så att du ska kunna få den där att passa in. Och den är då väldigt designad för flygning. Det finns ingen sån här bassknopp uppe på, så att du är välkommen att följa med i något flygplan vid tillfälle. Ja, men självklart. Så får vi se vad vi kan utveckla här. Det var väl det. Är det någon som, hur brukar ni göra sen? Och när det bara man droppar av. Många kommer fram och frågar, berämnar, tar upp det här vad ni har kommit fram till. Ja, men lite så. Alltså jag kan ju vara kvar en liten stund och kanske ta en kaffe eller bara hänga här. Så om det är någon som vill komma fram enskilt efteråt så är det bara att göra det. Se till att ni inte blir inlåsta i museet bara. De stänger väl här kanske om en liten stund. Va? Vad har vi? 22. Ja, du blir kvar här länge. Det är lugnt. Vad fint. Men då tackar jag för ert engagemang att ta er hit. Och sen är det bara först. Det här är väl startpunkten då för att ta föreningen framåt. Tack så mycket. Tack.